Där är min gamla skolfröken. Ja, hej. Välkommen till Hunnebostrands bildarkiv som ligger här på Mellankajen 5, Hunnebostrand. Och Hunnebostrands bildarkiv är ju en ideell förening som har en uppgift och det är att samla in foton. Och vi har 16 000 bilder i vårt arkiv. Och de bilderna får vi från, och får och har fått från allmänheten här under Hunnebostrand. Och då skannar vi av dem och lägger dem i vårt arkiv. Man ser virkesupplag som när de exporterar virke här på 50-talet, Johan Larsson. Det är en gammal utställning, men det är ju pandemi så vi har inte haft någon verksamhet på 2 år. Men normalt sett har vi en utställning varje år, olika tema. Sen har vi gjort en väldigt många olika hushäften, som vi kallar dem. Alltså en inventering av hela samhällets invånare kan man säga. Här har vi då ett exempel på en av våra böcker som vi kallar för husinventeringar. Och detta är häfte 5, runt kyrkan, runt Kyrkegatan. Och det är ju runt kyrkan då, går vi upp i Bankebergsvägen 2 till exempel. Har vi på den familjen som bodde där och här har vi då gjort en husinventering som vi kallar det. Här står det alltså när huset är byggt, vem som har byggt huset och allt vi vet om huset och vem alla som vi vet har bott i huset finns med här. Och vi håller på och gör nu våran en ny bok nu, men tyvärr som sagt så är det pandemin så det är svårt att få tag i folk och intervjua folk och det är svårt att få folk som vill jobba för man vill jobba för sig själv tyvärr. Här har vi handboken som vi tycker då är vårt flaggskepp. Den är ju en större bok och den är ju egentligen historiebok om Hunnebostrand, vill jag påstå. Här står de silperioder, här står de hamnens verksamheter och betydelse för Hunnebostrand. Handeln hade ju väldigt stor betydelse för Hunnebostrand. Här är fraktskutor till exempel som har varit här. Det är Köpmansgatan som går ner här och där nere i kajen och där ligger Bella Estis nere restaurangen.